Promenad 5. Några märkesuppsättningar från senare år. I början av april 1993 stängde stora scenen på grund av en ombyggnad av tågvinden. I oktober samma år var det dags för nyinvigning och den skedde med Lika för lika. I uppsättningen samarbetade regissören Lennart Hjulström med Sören Brunes, välkänd scenograf sedan decennier. Av de nyinstallerade anordningarna märktes inte mycket. Det nya scenmaskineriet vilar ännu, konstaterade Lars Ring, nästan besviket. Brunes hade nämligen byggt upp en stor järnkonstruktion med olika plan som på en gång kunde föreställa café, fängelsecell och gata. En tvåvåningsgallerkurvatur, konstaterade Björn Nilsson. Från tågvinden hängde en stor prisma, en kristallkrona och symbol för hur uppfattningen om sanning och lagar kan brytas till ett spektrum av åsikter och möjligheter, förklarade Ring elegant. I den här uppsättningen hade regissör och scenograf flyttat händelserna i tiden och man hade stannat för det förra sekelskiften, psykoanalytikern Sigmund Freuds Wien. 300 år före psykoanalysen placerar Shakespeare detta drama om förträngda lustar i Wien, Freuds hemstad, konstaterade Hjulström i programmet. En koppling som han alltså tog fasta på. Flera av skådespelarna kunde dessutom traktera musikinstrument och sång och spel ackompanjerade föreställningen som flera kritiker var kluvna till men som publiken uppskattade desto mer. Som Vincenzo såg man Janne Blomberg, som Angelo Johan Rabeus, som Claudio Anders Ekborg. Den kyska Isabella gjordes av Stina Ekblad. Uppsättningen gavs 87 gånger under spelåret och kunde ha spelat vidare det följande om inte repertoartekniska problem lagt hinder i vägen. Millenniumskiftet ville teatern fira med ett evenemang utöver det vanliga. Efter olika funderingar stannade man för 1400-talet och rosornas blodiga krig. En brännpunkt, intressant även för vår egen tid, inte mindre blodig. Shakespeare behandlar händelserna i pjäserna om Henrik den VI och Richard den III. De bearbetades och sammanfogades under titeln Det blodiga parlamentet. Den hade premiär i januari 2000. Regissör var Stein Winge, scenograf Tine Schwab. 1997 hade Dramaten övertagit Östermalms gamla elektricitetsverk vid Linnégatan som byggts om till teater med många spännande möjligheter. Det var här pjäsen gick upp. Före paus utspelades stycket i en stor bassäng i vilken aktörerna vadade fram och tillbaka och i vars vatten ljussättaren Hans-Åke Sjöqvist firade triumfer. Han bjöd på ett kaleidoskop av färger som effektfullt speglades i den föränderliga vattenytan. Vattnet blir ett motstånd men också ett tecken för hur våldet fläckar rollgalleriet, skrev Lars Ring träffande. Ingen undgår vetan. Vattenytan fungerar också som spegel för ljussättningen och projektioner. I andra avdelningen hade bassängen övertäckts med ett trädäck på vilket bekväma fåtöljer och golvlampor placerats. Ett igenkännbart rum i vilket Rickards intriger och skurksträck utvecklades. I pjäsen blev Staffan Götes motvillige monark och Reine Brynolfssons slipade maktmänniska varandras motpolar. Båda insatserna lovordades i tidningarna, som även hade gått att säga om damerna. Inga-Lill Anderssons Margaret, Tanja Svedjeströms Elisabeth, Therese Brunanders Ann och Irene Linds hertiginna av York. Det var en vacker iscensättning i moderna kostymer, konstaterade Ring, där bassängen till sist blir ett brittiskt Eden av blommig kretong. Föreställningen spelades 51 gånger.
Samma höst satte engelsmannen John Caird upp en midsommarnattsdröm på Dramaten. Han hade gjort sin första föreställning i Sverige redan 1984, då som ni vill ha det, i ett elisabetanskt projekt på Klarateatern. Tillsammans med sin scenograf Sue Blaine hade han den här gången byggt upp en gräddvit och kylig husfasad för scenerna vid Tesevs hov och en skogsvärld av järnskrot, trappor och lianer för scenerna hos älvorna. Ungefär samma upplägg som man hade haft redan 1860. Och liksom den gången användes även här Felix Mendelssohns musik, dock i en modern tappning. Kritikerna var rätt njugga. Vad vill jag säga oss, frågade sig en av dem, och en annan tyckte att det hela hade ett alltför lättviktigt West End-koncept där de förnämliga ensembleinsatserna kom bort. Uppskattning fick dock, precis som på 1860-talet, uppsättningens puck. En så underbart och välsignat puckad puck som Jonas Karlsson har väl aldrig släppts lös i ett engelskt glitterbokmärke, skrev Margareta Sörensson. Och publiken kom, kanske just på grund av West End-upplägget. 98 föreställningar blev det, och så många gånger har ingen av Cairds senare Shakespeare-uppsättningar på Dramaten, Trettondags afton 2002, Muntra fruarna i Windsor 2009, Stormen 2010 och Romeo och Julia 2011 kommit upp i. En ännu större publiksuccé kom på Elverket 2002 med Romeo och Julia. Här bjöds en ekvilibristisk cirkusföreställning av aldrig skådat slag, åtminstone inte på Dramaten. Uppsättningen var ett samarbete med den fria nycirkusgruppen Cirkus Cirkör. Sören Brunes hade byggt upp en jättelik, flera meter hög välvd backe, en halv skateboardbana, skrev Claes Wallin, i vilken fanns olika luckor och ur vilka små spelplatser kunde fällas ut. Den många gånger geniförklarade scenografen kunde åter tilldelas medalj, utbrast Margareta Sörensson, som även uppskattade Katrine Widermans regi och Tilde Björfors cirkusgrepp. Steglöst och metaforiskt har de lyckats foga in jonglering, trapetskonst, frivolter och Morgan Allings makalösa clowneri i dramats struktur och text. Här drivs ett högt stiliserat spel, långt från psykologisk realism och identifikation, konstaterade kritikern. Föreställningens höjdpunkt blev Romeo och Julias kärleksnatt, vilken helt utspelades i två lakan som hängde från taket. Ett pantomimiskt, akrobatiskt virtuosnummer som inte lämnade någon oberörd. Margareta Sörensson skrev lyriskt: en vackrare kärleksscen än den enda natt som Romeo och Julia får tillsammans har inte setts på teatern. Hängande, svävande, rullande, kramande, flytande, flygande i hängande vita samhällsvåden. Ordlöst, tyngdlöst skriver kropparna vidare på Wills eviga text. Romeo gjordes av Cirkus Cirkörs Piotr Torsava Giro och Julia av Dramatens Melinda Kinnaman, som fått ligga i hårträning ett år för att lära sig akrobatiken. En fin insats gjordes även av Morgan Alling i dubbelrollen som Mercutio och Herr Montagu. I helt orädda konfrontationer munhöggs och improviserade han direkt med publiken. Och publiken kom åter. Varenda biljett till de sammanlagt 137 föreställningarna såldes rasande raskt. I september 1998 hade Stefan Larsson premiär på sin första Dramatenproduktion. Uppsättningen gav mersmak och Larsson visade snabbt att han var en kraft att räkna med på regisidan. Hösten 2003 satte han upp sitt första Shakespeare-stycke, Kung Lear. 11 år senare, våren 2014, kom Larssons andra Shakespeare-inscenering, Rickard den tredje. Den var pampig, effektiv och giltig, ansåg Lars Ring, som var särskilt imponerad av huvudrollsinnehavaren Jonas Karlsson.
Ring kunde även pedagogiskt förklara tolkningen. Han är enormt skicklig på att skapa kontakt med publiken. Förtrollar också oss liksom med ett ironiskt häpp. Han är en lektion på två ben vad gäller hänsynslös karriärplanering. Karlsson driver en munterhet som allt mer går mot nervös intensitet. Men det stora sammanbrottet, det verkligt existentiella vrålet från hans underjord, når aldrig upp till ytan. Här låter omvärlden honom begå sina brott också för att han på ytan är så polerat sympatisk, rent av attraktiv. Rikard den tredje var en ovanlig men modern gestaltning i eleganta kostymer som blev skrämmande, kändes aktuell och skräckfylld påtaglig. 1999 återbördades efter 27 år Mats Ek till teatern. Efter en kort tid på Marionetteatern i slutet på 1960-talet hade han arbetat som regiassistent på Dramaten och 1969 fått göra sin första uppsättning. Två år senare kom hans första Shakespeare, Romeo och Julia, med tvillingsystern Malin i den ena av titelrollerna. Redan 1973 engagerades han som dansare till Cullbergbaletten och där blev han kvar tidvis som konstnärlig ledare ända till 1995. Hans hittills enda Shakespeare-föreställning efter återkomsten är Köpmannen i Venedig 2004. Han hade då sedan några år utvecklat ett eget koncept, talteaterföreställningar med koreograferade dansinslag. Och även i den här uppsättningen användes sådana. Scenograf var Bente Lycke Möller som av tre sleta huskuber i guld, silver och bly hade skapat ett scenrum där allt rör sig, snurrar och rinner i strömmar, konstaterade Leif Särn. Det hade blivit en rik föreställning, menade han. Om det inte lät som en bilannons skulle man kunna påstå att publiken får mycket teater för pengarna. Dans, kostymprakt, talteater, luftakrobatik, musikal, clownerier, skuggspel, komedi, tragedi, hus och människor som på Chagalls vis svävar i luften och en kvinnlig Shylock på vridscenen. Störst intryck gjorde Malin Eks Shylock. Hennes röst, hennes plastik, hennes sluttande axlar i den svarta rocken talar om sorg, vrede. Malin Ek har en mycket säregen förmåga att skapa en självlysande figur mitt i den myllrande mängden, skrev en imponerad Margareta Sörensson. Det avslutande, brutala tvångsdopet i en skurhink var hjärtskärande. 117 föreställningar spelades.